shall be mine. Fan vad gött. Förlåt en till subscriber. Har du? Låst upp. Det är ett gött. Det ska du vara. Skribbla. Bloxing. Klubbertid och i... Buggy-buggy. Vad i? Mindre. Inget med det, jag kan ta fint. Fan. Inget med det. Kan vi tala om en gång? Den kan du slå. Men fy fan, den gillar vi inte. Krabbilu, kobrilu. Nej, fy fan. Vaktade mitt totem. Bara sådär. Något cool. AI. Clear a tate, not so you have. Det är Oskar som bar den. Fy fan. Oskar till. Rymma honom. Aj. Fem overload vet du, OP. Strongas upp. Fy. Fan så skråigt. Vad gör du så för? Skråigt. Fucking wool. Isbräckt, hur fan är det? Ja, bräckt. Men fy fan! Vad gör du så för? Jag rids. Var den? Ja. Nej, en till. Ja, och den tar fem på den. Åh, herregud. Hur mycket tur kan man ha? Nu har jag ingen man. Åh, fy. Fy fan, vad skråigt. Kommer snedda, vet du? Snedering. Hur ska du? Skråigt värre. Inte kul. Oj! You are not the boss of me.
Fy fan, ge det. Nej. Ge upp. Not so very good. Ja, fan. Ge fan. Ge fan som snus. Ge fan. Join or die. Fan nu. Fan vad mycket stuff du ska ha. Stuffa ut lite. Stuffa di. Det här är ju värdelåst. Alltihop är värdelåst. Kan inte göra det någonting. Få upp i tönt. Fucking a go. Fucking a tönt. My only play. Åh, rip. Rip. Blöt. Fy fan i att lägga i stuff. Men fy fan inte en massa impar. Impilör. Ja, det är över. Det är över. Nothing I can do. Yes, very good. Boy! Come on. Clean. Slimes. Fan, vilken rutten däck. Rutten duck. Tycker du om, tycker du om, tycker du om, tycker du om, tycker du om. Vad fan är det här? Jo, men dig.
Skrot. Skrot, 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 skrot. Tuntar. Hugg. Huggummi. Visst du? Vi får alltså kolla. Korenien. Tomten lever vidare. Tuntor. Vaxen. Det är... Varken birra. Nej, inte för det kang, för helvete. För det kack. För det kvarg. Kavalleri. Kavalleriet kommer att rida. Gulla dös. Tänker rida av. Oj. Kavalleri, hallå. Jävla. Bisen. Akta dig för tentakelfitta. Tentakelfitt. Vi blåser av dem redan. Livstöld, vad fan. Livstöld. Det är så, fan. Ja, det var fitigt tycker jag. Tvekar. Elak jävel. Elak jävel. Oj! Rakiot! Rakiot till över. Ja, fy fan vad stuff. Tänk. Oj. Crushing Vals. Hela vägen. Var det ingen play så? Var det ingen ghost? Det var ju min play. Ding play. Discover. Nu får du pösa dig redan. Fast. Fan, AI! Ja,
visste det, den var i vägen. Den kom i vägen! För min hero power var i. Tjock jävel. Nu har väl den där äckliga saken nu. Vad i? Snart är det lite. Tess belagd. Belagd jävel. Äggben! Buddy joined your channel. Var? Hallå? Hur är det så? Dö bara. Jag vill inte. Fan vad mycket stuff. Jag skulle knäcka dig. Ingen tunna. Ingen tunna. Ja, jävel. I'm ready. Come on, child. Let us recap. Ska du dra kort så att... The power courses through. Ja, du måste ju stryka med oss nu. Det är dags. Drake place. Fan. Vad nice. Risa. Jävla vad säger. I bring life. Det är nog jävla. Hila Opsi. Konsvöl. Vad är det? Konsvölar de? Nej! Nu gör du fel. Revel in the power. Igen. Jag kan inte få dö på det, jag kommer döda mig själv med Carl. Jag har ingen damage. Jag har ingen damage. Du healar för mycket din jävel. Det var Lifesteal Blade och jävla Alex Strasen. Frågan. Du är med dig. Död med ägg. Fan vad du drar ut. Dags att dö. Dags att dö.
andra. Oj! Du är böjande. Amen, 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 amen. Men preppa det! Här, du lever över. Fan alltså. Köttvingen lever inte vidare. Köttvingen för tog vi! Vad i... Last cured. Köttvingen. Fan, det är inte bra alltså. Han måste ju stryka det va? Nej. Fan i. Vad har gjort dig? Kombo! Kan man ta ett damage? Bonian! Kom, Bonian! Fuck me! Slyn varnas, fy fan vad gud. Äntligen lite vinst. Han har PS. Sist vi körde kunde jag inte vinna ett game. Nu vinner du alla. Krossa mig. Det verkar som att man får god blandningar. Ja. Blandning så snyggt. Satan, vilken bonion. Kombilör. Spela ut en sån. Ljus. Okay. Sådan bju. Ska man gamble eller inte? Jag vet inte om du vet. Let's go! Let's gamble. Puss. Tio mana, let's go. Top 3 D7. Fan, så beast. Beast gamble. Då drar jag ett mana kort så nu ser gamet redan ut. Måste dra någon card eller något. This document looks legally binding. Röt med alltså. Ge mig något bra. Vad är det för något? En beast. Och skräpkort. Döder du min son? Varg. Ingen vulv för dig. Det har mycket damage. Vakter. Kom igen, vad är detta? Så inte min damage kommer. Det var ingen bra idé, känns som. Ta två damage och kila upp två damage. Gratis ser du på. Men fy fan, vilket skräp. Vad är detta? Doing work. Åh, beasten. Beasten på den. Beasten på den. I fan. Ja, i fan sa jag. Grävdiggare.
Grav duger. I will show you fear. Inget med det. Det är inget med det. Hela också. Oj! Not cool. Nu jävla bonkar du upp med kod. Det är gamla som gäller. En felaktig kanon. Oj. Kom igen. Bitta. Vi älskar egen. Noise. My torture. Lilla Sony. Oj. En bonian. Varför var det och bra för? Vad händer? Vad pågår? Nej. Jajamän. Det var ingen tur där. No lucky. Not very lucky. En bokjävel. Fan, ska jag få ihjäl den jäveln? Hur ska det gå till? Hur man får ihjäl den? Trogvar? En till sån bjus. Fan är det här? Biskop. Satan, vilka biskop. Rip. Jag är död. Så borde jag vara. Så, det såg du då. Sträck med mig en gång.